Musikalen Les Misérables drar fulla hus vid Åbo Svenska Teater. Ensemblen i teaterns storsatsning består av över 30 skådespelare och artister. Och över en tredjedel av dem är utländska gästskådespelare. Nu ska vi få träffa några av dem. Dels så är den här pjäsen ett jättestort argument i sig att åka över och jobba här och få göra den någon gång. Det är som en grej, faktiskt en grej som man behöver bocka av, som man skulle vilja göra någon gång. Och då får chansen att göra den på svenska på en sån här teater. Det är inget snack. Det skulle man väldigt gärna vilja göra. Det är ett ganska litet teater och det är ett stor hjärtevarm vid teatern som jag sätter pris på. Du blir tagit hand om personligen också. Och så är det konstnäriskt väldigt bra här. Det är på ett högt nivå. Vad menar du med det? Nej, jag har jobbat mest i Norge och det här kan jämföra sig med det allra bästa musikaler som gjort i Norge. Och därför vill jag jobba just här. Les Misérables är Åbo Svenska Teaters största satsning någonsin. Musikalen baserar sig på Victor Hugos roman Samhällets olycksbarn och uruppfördes i London för 25 år sedan. Den blev snabbt en publiksuccé och då ÅST nu fick rättigheten att uppföra den så valde man också att satsa på rollbesättningen. Och man ordnade auditions inte bara i Åbo utan också i Stockholm. Vi har fått höra här sådär, några gånger om dagen att det här är Finlands äldsta teater. Och ja, det är och säkert en av de allra finaste också. Och också är det en ganska liten och intim teater, speciellt för en sån här musikal som är väldigt storslagen och pampig. Så det är ganska unikt att göra den i en sån här mindre skala. Så bara att vistas i den här miljön är jättehäftigt i sig. Vi blev tillsagda i början att den finländska publiken var lite mer reserverade. Och att om de inte reagerade eller applåderade under musikalen så betyder det inte att de inte tyckte om det. Och det tycker jag har stämt delvis att man kan tro att de sitter väldigt tysta och lyssnar och koncentrerade, men efteråt så får vi väldigt respons och många applåder, tack och så att man kanske håller sig lite under pjäsen, att man håller sig lite lugn, men sen visar man vad man tycker i slutet. Ensemblen i Les Misérables består av 35 skådespelare, körmedlemmar och statister. Och största delen av dem kommer från Finland. Men hela 13 av dem är gästskådespelare från Norge och Sverige. Vad har ni sitta med övriga Åbo? En museum. Har du sett museum? Kunstmuseum. Har jag varit på. Wow. Och det här museum som ligger vid ån. Som visar en del om den gamla stan. Jag har varit i domkyrkan. Jag har varit här förut, så jag har gjort det här för. Jag har slagits av att den här stan har ganska mycket likheter med min hemstad, Uppsala. Mm. Det är liksom det här universitetet som är en ganska viktig del av stan. Och det är domkyrkan och den filisen och ån genom stan. Och det finns väldigt många likheter. Mm. Ni jobbar med kultur och Åbo är ju Europas kulturhuvudstad 2011, nästa år. Hur känns det? Ja, jag måste säga att jag tycker nog att man har märkt det ovanligt lite. Ja. Då kanske inte jag har rört mig i rätt sammanhang liksom för att snappa upp det. Förutom att man ser skylten och loggan lite överallt. Men jag vet inte exakt vad det kommer innebära. Nej. Men det är väl någonting som verkligen kan utveckla en stad eller så. Absolut. Under det året. Nu har ni en stora chans och det är många som har funderat på det här i flera år. Vad vill ni se mer av i Europas kulturhuvudstad? Vad ska vara bra att satsa på? Jo, jag tycker att det finska teatern här, Åbo Svenska, är väldigt ambitiösa i arbetet sitt. Jag skulle se lite mer av det här. Kanske en del av mer fria grupper. Jag har spelat en del gateteater och historisk teater utomhus förut och kanske lite mer av sånt. Jag har sampalina på sommaren men ellers i år också kanske.
möjligen. Något som var bra skulle kunna vara en plats eller en scen som ställs till förfogande. Någon sorts öppen scen eller något. Mm. Dit man, allting är ordnat, man kan bara komma med sin grej och liksom köra. Någonting som jag brinner väldigt mycket för, det är just det här med kids, ungdomar som får chans att spela just i band. Mm. Det gör så mycket för en stad om det finns scener. Och det ska jag säga, det finns säkert i den här staden, men det är någonting som är så viktigt. När kaféer och ställen där det är lätt att få spelningar. Mm. Så det hoppas jag är någonting som... Där är ju en växande stand-up, ett stand-up-miljö här som är ganska roligt och som en del ungdomar också tar tak i. Så det har jag fått med mig, att det, ja, just det. Det är i fokus. Mm. Så det är bra.